Egentligen skulle vi sluta här, men vi har nästan skrivit över vår tid. Men vi tar en låt till. Om det är okej. Utveckling har nått en given nivå. Och vi har lärt oss att fatta en smula mer än det var menat att vi skulle förstå. Då hotas de produktionsförhållanden som utgör samhällets bas. Tack, är det dags för dem där nere att slå ner lärpegna. Förhållandena är de lagar och regler som gör att en klass sitter vid makten och en annan står utanför och kräver förgäves att få njuta frukten av sin möda och svett. Så länge lagarna garanterar den härskande klassens ägande. Och försvara din klassståndpunkt i en kamp som pågår också just där allt verkar alltid så lugnt.